Det är steg 7. Jag börjar om från början som vanligt. Och mina medhjälpare, om ni aldrig har sett Pokémon, nu är det chansen att se det nya. Pokémon? Är det han som bor på Åsögatan 150? Nej. Vad är det där nere, Peter, på din telefon? Jag tror att det är storleken på filmen man ser. Storleken på filmjölken. Ja, säger han pizza? Nej. På TV och allting. Jag kollar alltid på din. Får du bra det också? Mm. Jag sa att det är till dig förut. Just det. Jag har dåligt minne som inte kommer ihåg det. Fast jag kommer ihåg. Pizza. Han gillar pizza. Det ser man. Han är stark. Man blir stark om man äter pizza. Va? Är det sant? Jag ljuger som vanligt, eller hur? Stackars lille grisen. Han jagar stackars lille grisen. Titta! Oj! Grisen vann. Åh, vad glad han blev. Här kommer en skolpendel. Oj, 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 oj. Skolpendlare. En skolpendel. Jaha. Kommer du ihåg vad det är? Jag pendlar till skolan. Är det en insekt? Ja, det är en giftig tusenfoting. Just det, vad hemskt. Som finns den inte i Sverige. Nej. Oh! Att han vågar slå sitt huvud! Och grisen tog honom också. Vilken supergris alltså. Här är Salamence. Nej, jag menar Tyranitar. Han har nog rapat mycket. han ser lite rapig ut. Lite slav. Och lite tjatig ut. Nej! Oj, oj. Ah, ja. Försök igen, lille gris. Pizza. Pizza. Pizza, ja. Jag ska pissa. Det är det han ska göra, inte pizza. Så gå på muggen. Behöver inte hålla om i TV. Kan han behålla för sig själv. Så fantastiskt, det är något vi alla gör, eller hur? Ja. Nej, det är ju absolut inte. Ah! Nej, men jag hade en lite bättre idé. Lilla gris, kom. Kom, lille grisen. Jag hade en lite bättre än det, än Landers och Siglip. Jo. Det börjar bli lite svårt att ligga så här, alltså, filma. Vi måste köpa... inte sova? Här får du en kudde. Jag måste köpa ett stativ. Här får du en kudde. Tack. Åh, vad snabbt. Det där kändes bättre. Han har nog hoppat verkligen. Välturnen äter jag. Hur är det nu? Ska du klättra upp där? Mm. Nu kan han pissa. Vad? Det är en pissoar. Han dricker för mycket. Det är därför han måste springa och pissa hela tiden. Oops. Nu dör han direkt. Ja, men måste han kissa hela tiden? Yeah! Åh, vad glad han var, lilla grisen. Mördargrisen.